Det här är Kubal utanför Sundsvall. Sveriges enda aluminiumsmältverk. Det ägs av ryska Rusal som är en av världens absolut största aluminiumtillverkare. Det senaste rapporterade kvartalet fick Rusal se sin vinst falla med 26%. För att komma till rätta med lönsamheten planerar Rusal att dra ner på produktionen de närmaste 3 åren. Cobalt future is very depending on the market situation. Long standing low market price situation can put in danger the future of cobalt. Världsmarknadspriset på aluminium sätts på metallbörsen i London, London Metal Exchange. Aluminiumpriset rör sig kring de lägsta nivåerna sedan 2009. Priset har ju fallit rätt mycket. Alltså, sen förra sommaren har aluminiumpriset fallit med 30% i linje med alla metaller som egentligen faller ganska hårt. De flesta mer än vad aluminium har gjort. Men nu har vi kommit ner till låga nivåer och vi börjar se att företag tycker att det är kanske jobbigt att producera på de här prisnivåerna. Varför har det rasat? Alltså, utbudet i aluminiumproduktionen har fortsatt att växa under de här sista åren. Samtidigt som nu börjar man se att efterfrågetillväxten viker av lite grann. Drivet av att Kina vill ställa om till en mer konsumtionsdriven ekonomi och inte bygger lika mycket infrastruktur och investeringar som tidigare. The typical customer for Kubal are in Sweden Sapa, former Gränges. And Gränges, that is the actual rolling company. That is focused mainly for the automotive industry. Ja, så här ser alltså aluminiumet ut när det kommer ut ifrån fabriken. Fabriken byggdes redan 1942 och många kallar den fortfarande för Gränges eftersom den under många år ägdes av företaget Gränges Aluminium. Via några mellanhänder köptes fabriken år 2000 av schweiziska Glencore som så småningom sålde den vidare till Rusal, som kontrolleras av oligarken Oleg Deripaska. Rusals största konkurrenter är Alcoa, Norsk Hydro, Rio Tinto och en rad kinesiska bolag. Det är ju problemet att Rusal är ju en av de allra största och Kubal, och en del i Sverige, är en ganska liten del i deras karta. Kubal ligger dessutom i Sverige och har sina kostnader i svenska kronor medan stort sett resten av deras produktion ligger i Ryssland som har lägre kostnader från början och dessutom en betydligt svagare, en försvagad rubel som gör att konkurrensläget mellan Sverige och Ryssland i det perspektivet gör det svårt för Kubal, tror jag. Att framställa aluminium är enormt energikrävande. En tredjedel av produktionskostnaden är relaterad till el och det går åt en hel del. Bara på Kubal gör man av med lika mycket el som Sveriges näst största stad. We consume around the same amount of Gothenburg city here in Kubal only. And this is a furnace that is operating with 960 degrees of temperature. So there is 960 degrees of temperature. Warm and nice in here. Warm and nice compared to the cold outside. So how much aluminium do you make here a year? We produce around 130,000 tons of aluminium per year. With this low levels on the aluminium price, how long will you survive here in Kubal? We don't have a definitive date. Of course, we are monitoring the market situation hourly, daily. We have our plan so far and we will try to stick to our plan, that is to start the year with the same production as we ended 2015. But of course, if the situation is further deteriorating or not improving in the long range, then we have to take more serious actions, like a potential curtailment of production.